i veckans program. Simon Russell ser nuet genom sången. Kastellskolan, 20 år med barnen, för barnen. Byggnader berättar, ett stopp vid rådhuset. Veckans blommor, Murbergsskolan på hemligt uppdrag. Härnösand TV presenteras av Modern omsorg, Svenska kyrkan Härnösand, Jippi Härnösand och Tandläkarkedjan. Hej, det är torsdag igen och här har ni oss på Härnösand TV. Välkomna! Om ni inte vet vad ni ska hitta på närmaste tiden så kommer här några tips. På lördag den 14 är det ölfestival med Nylands järn på Häggdångers bygdegård med start klockan 18.30. Samma kväll klockan 20 är det dans till Highlights i Erlandsbro Folkets hus i samband med att danssportklubben Spirorna firar 30 år. På måndag den 16 hålls den första av flera spökvandringar med start på Gamla kyrkogården klockan 19. Om en vecka på torsdag kan vi lyssna på Thomas de Leva i Säbro kyrka klockan 19.00 där det utlovas en magisk kväll. Kommunen fortsätter att förstärka säkerheten för skolungdomar. Nu har även en så kallad timglashållplats byggts vid Brännaskolan. En timglashållplats har bara ett körfält så när bussen stannar kan ingen annan trafik passera. En likadan hållplats har precis byggts vid Järestaskolan. Det finns för få trygghetsbostäder och särskilda boenden i Härnösands kommun. Men i övrigt är bostadsmarknaden i kommunen i balans enligt Länsstyrelsens nya bostadsmarknadsanalys. Men om 3 år kommer det enligt kommunens bedömning att vara underskott på bostäder. Detta utifrån de industrisatsningar som väntas komma. Nu är det klart med hotelldirektör till Härnö Gin Hotel. Alexander Hederström får uppdraget med start i början av 2024. Han har en lång karriär bland annat från hotellgiganter som Intercontinental och Hyatt och kommer nu senast från Generator Stockholm. Ukraina Kompetens som drivs av bland andra Fredrik Lundvall och Per Lundgren kör på. Nu har man fått nya pengar för att jobba vidare med att ge hjälp och stöd till kvinnor från Ukraina som kommit till länet. Projektet handlar om att skapa arbete men man arbetar även med hälsofrågor och sociala frågor och vill se till helheten. Välkommen till Modern omsorg. Du hittar oss på modernomsorg.se eller på telefonnummer 0611 22 000. Härnösandssonen Simon Russell släppte i förra veckan sin första singel på skivbolaget Sony Music. Vi träffade honom hemma på besök hos mamma vid sitt gamla piano inför släppet. In my park, hej Frika. Hallå. Välkommen. Tusen tack. Vart har du pianot? Inte höger. Här. Det här pianot som du har bakom dig, Simon. Mm. Är det en gammal trotjänare? Ja. Det står ju hos mamma. Och jag bor ju egentligen inte här. Jag bor ju i Göteborg. Men kommer alltid tillbaka till Härnösand. Och det är alltid så mysigt att komma in i pojkrummet och det här står här. Det är mycket kärlek i det här pianot och jag tycker om det. Hur fick du ett skivkontrakt i din hand? Jag blev upptäckt via sociala medier. Oh, I love.
Får man möta Simon på djupet via texterna som kommer på EP:n? Ja, det tycker jag. Det är också liksom inte självklara texter, utan det är upp till tolkaren väldigt mycket. Don't forget about... En av låtarna, Moon Eyes, som kommer nu den 6 oktober, den har jag skrivit som liksom små plock från livet och händelser. Och den handlar mycket om tiden. Att tiden går och att... ja, men du vet den här känslan av att man inte hinner... Man hinner inte märka innan tiden har bara flugit förbi liksom. Vad händer med dig när du sjunger? Ja... Ja, jag är där och då. Ett sätt att få ut känslor, verkligen. Fina känslor, jobbiga känslor. Jag tror bara jag kan förklara det så. Dina förhoppningar med EP-släppet? Jag hoppas att folk kommer att lyssna. Det är min stora förhoppning. Och förhoppningsvis att de kommer att gilla det. Det är väl kanske den största förhoppningen. Är du nervös inför släppet? Jätte. Jag tycker det känns supernaket att släppa musik. På ett jättespännande sätt. Vill du leva musik? Ja. Det hade varit skithäftigt ju. Håll utkik efter hela EP:n Art by You som kommer den 17 november. Kastellskolan firade 20 år i veckan och så här såg det ut. Per Hammarström heter jag. Och jag var en av dem som var med för lite mer än 20 år sedan faktiskt och drog igång den här skolan. Snurrhjul, ansiktsmålning och cornhole är det på station nummer 6. Då går vi vidare. Här är det någonting. Kom bara. Ja, men det känns jättekul att få tänka lite tillbaka på varför skolan grundades och varför vi finns till. Och helt enkelt vad vi har att försöka förvalta och göra för våra elever. Och det handlar ju om det här med att det ska vara en plats där alla känner sig väl mottagna, där man är trygg, där man har roligt och trivs och där man lär sig mycket saker. Heja Amira! Jag ska heja, heja Amira! Bra Amira! Hur känns det liksom att vara här från barn- och fritidsprogrammet och hjälpa till med en sån här grej? Det känns riktigt bra. Det känns som en ära för oss faktiskt. Att få göra såna här saker. Ja, det känns jättebra att vara här med barnen och hjälpa dem. Vad är er upplevelse av Kastellskolan? Mycket energi. Mycket, mycket energi tycker positiv jag. Positiv är de också barnen. Ja. Ganska positiv. Ja. Vad fin du blev! Ja. Jättefin! Vad var roligast idag då? Att få godis i fiskedamm. Ja. Att spräcka ballongerna. Vi fortsätter miniserien Byggnader berättar med Johanna Ulfsdotter från Västernorrlands museum. Och nu har vi kommit fram till rådhuset. Härnösands gamla gymnasium. Det är ju en skapelse utöver det vanliga, verkligen. Det som är spännande med Olof Tempelmans uppdrag här i Härnösand. Vi vet att intresset för den antika och den romerska arkitekturen blev ju stor, särskilt efter resorna till Rom. Och Olof Tempelman gjorde ju också en sån resa själv och kommer hem. Och man brukar ju säga att den här pelarrotundan också är tillägg på kungens begäran. Det låter jag vara osagt om det är sant, men det är möjligt att det är så. Och den ger ju byggnaden en otroligt
stark och gedigen karaktär. Och det är ju jättefint, så jag tror vi måste gå in i den här rotundan så vi får känna på stämningen. Ja, men här känner vi verkligen kopplingen till ett kanske romerskt tempel på ett eller annat sätt. Och när vi tittar upp och får den här himla taket, det här valvet här som är liksom himmelsblått. Det är underbart. Om vi tittar både på residenset och på rådhuset så är ju det här ganska enkel och stram arkitektur egentligen. Med väldigt tydliga symmetriska fönsteraxlar som löper ut efter hela fasadväggen. Och de här listverken, inklädda pilastrarna som liksom bär upp taket och den inklädda takfoten som är väldigt speciell. 1700-talet står ju också för en väldigt, det är mycket gula kulörer och mycket ljusrosa kulörer som på något vis också anspelar till stenmaterial som hade kulör. Och det är ju verkligen det vi ser idag, även om vi inte vet hur den här färgsättningen har kommit till riktigt, så är ju det här en färgklick i Härnösand. Och då får vi tänka oss att här stod ju gymnasiebyggnaden som det var då, den stod ju fri med utsikt över hela, liksom ner mot vattnet. Idag så har vi ju bebyggelse precis på kvarteret mittemot. Och det här är ju en byggnad som kräver utrymme bredvid, om man säger, domkyrkan som ligger intill och så residenset där nere. Och det är ju inte för inte som Härnösand kallas för Norrlands Aten. Tack Johanna, intressant som vanligt att höra dig berätta om vår stad. Och nu ska vi till ett peppat gäng som denna vecka delar ut veckans blommor. Veckans blommor, veckans blommor, veckans blommor, veckans blommor. Vi är på Murbergsskolan, vi väntar oss en stor, stor klass, Murbergsskolan 3B. De ska hälsa till sin älskade rektor. Vi går in. Hejsan! Hej! Hur taggade är ni då? Nej, Murbergsskolan 3B. Nu kör vi. Hälsningen. Vi vill nominera vår rektor Helena Norell för att hon låter oss öva vecka ifall att det blir kris på riktigt. Till exempel inringning, utringning och så har vi tränat på att inte ha med el och äta mat utomhus. Det är bara vi i hela Sverige som får göra det här. Hälsningar 3B Murberget! Woo! Du så kan du typ göra en tummer upp så. Ja, exakt. Filmar vi oss nu? Nu kör vi! Mega vaskning! Hej världens bästa rektor! Nej men det är inte jag! Det är inte nej, du! Nej, jag är inte rektor! Där är rektorn! Hej världens bästa rektor! Hej! Här kommer Härnösand-TV! Här kommer Härnösand-TV! Men jag är så stökigt! Kan vi träffas någon annanstans istället? Och så sitter jag och tjuvdricker Coca-Cola också! Helena, vi har en överraskning till dig! Har ni en överraskning till mig? Du ska få veckans blommor! Nej men är det så? Nej men alltså jag tror jag, nu måste jag bara gråta lite. Nej men jag måste, får jag en kram av alla? En och en. Men hur kommer det här sig? Berätta om det. Hur kommer det sig att jag får blommor utav er? Här någonstans TV. Helena, tack för att du låter oss öva ifall det blir kris på riktigt. Exempel. Inrymning, utrymning och äta mat utomhus. Du är jättebra Helena, hälsningar klass 3 Murberg. vet du att man kan bli gråta av lycka? Ja. Vet ni det? Ja. Och det gör jag nu. Helt fantastiskt. Vet du, jag tror så här, och så det blir att du blir fina.
Ja, jag vet att jag blir fiffad. Det gör ingenting. Och jag ska säga så här. Vissa dagar behöver man en extra kram. Och jag kan säga att idag är en sån dag där jag behövde en extra kram. Så det här kunde... Alltså det kan inte bli bättre än så här. Jo. Om du äter glass. Ja, men det, vet att jag har glass i frysen här, så jag kan gå och ta en glass sen. Vem är du, blommor? Du tipsar oss på social media eller på info@harnosan.tv. Ja visst, så är det. Tipsa oss på Härnösand TV. Tack för att du tittat den här veckan. Nästa program kommer den 19 oktober. Ha det nu så gott. Hej då!